Så, nu ska vi se. Hallå, hej, hur är läget? Alltså hur fan sitter jag, vänta. Så, hej på er. Nej men helvete, nu börjar batteriet blinka. Idag tänkte jag att vi skulle snacka lite. Eller jag ska snacka med er och ni ska lyssna. Men ni får snacka sen i kommentarsfältet, ni fattar. Jag tänker snacka mer om en grej. Och det är om saker som jag ångrar att jag har gjort som influencer. Och varför jag ska göra det, det är ju för att jag såg att Therese Lindgren släppte en sån här video som jag tyckte var superintressant att titta på. Och ganska strax därefter så släppte Amir Akroti en liknande video där han avslöjar saker som han ångrar. Han avslöjade bland annat att han ångrar att han läckte en naken bild på mig. Bloggbråk med Kissy. Idag går hon ju faktiskt under sitt egna namn, Alexandra Nilsson. I min blogg lägger jag upp en bild på Alexandra där man såg hennes bröst. Ja, jag vet. Alltså det här är så spännande. Så jag tänker att jag ska göra likadant för att jag tycker att det är så roligt. Nej, roligt är fel ord. Det är så fascinerande över hur man kan reflektera olika över sina misstag och sina mindre bra steg som man har gjort här i livet. Speciellt när man jobbar som influencer. För att vi influencers blir ju ständigt kritiserade för typ allt. Så, here it goes. Misstag nummer ett. Mitt samarbete med My Flawless. För några månader sedan så gjorde jag ett samarbete med ett bolag som hette My Flawless. De hade en produkt som var en hårborttagningsprodukt som jag ju då gjorde reklam för helt enkelt. Jag och många andra influencers. Det gick till som det brukade göra. Det som jag dock inte gjorde den här gången var att jag dubbelcheckade vilka My Flawless var. Alltså vilka är det som har bolaget, var det ett schysst bolag? Och det här gjorde jag inte för att personen som sålde in det här samarbetet till mig är en bekant, eller ja, en vän till mig. Så att jag bara hoppade över den här biten med att vara källkritisk och ja, skitdumt. För att det ledde i sin tur till en shitstorm kan man säga. Jag fick hur mycket kommentarer som helst om att folk har blivit lurade, att det är ett bluffföretag. Folk var besvikna på mig och andra influencers som gjorde det här samarbetet. Och jag förstår det, för att enligt kommentarerna så fick vissa inte sin produkt trots att de hade betalat för den. Vissa fick produkten fast med hår i. Vissa fick hem produkten fast den funkar inte. Och vissa hade fått hem en helt annan produkt som var fake. Det här är alltså kommentarerna jag har fått, så jag vet inte om det stämmer. Men jag utgår från att det är sant, för att jag litar ju på mina följare. Så, vad gjorde jag då? Jo, jag först och främst stoppade huvudet i sanden. Jag visste inte hur jag skulle ta emot den här kritiken. Vad ska jag svara? Nummer två, jag bad inte om ursäkt. Jag skulle ha gjort det direkt efter, men jag vågade inte heller för att jag var rädd att återigen råka hamna i någon förtalfack så att jag kanske bestämd, det vill man ju inte. Och sen nummer tre, jag gjorde ytterligare ett samarbete med samma bolag fast jag fattade inte att det var samma bolag. Så jäkla stupid och jag ångrar det jättemycket för att det som gör mig i influencerbranschen, det är ju ni som tittar på mig. Och kan inte ni lita på mig, då har inte jag en business. Så, vad har jag lärt mig utav det? Jo, jag kommer granska alla bolag som jag väljer att samarbeta med. Så att ni aldrig känner att ni kommer behöva bli lurade igen. För att jag vill verkligen inte vara den människan. Jag vill att ni ska kunna lita på mig. Min kollektion med Uropen. Jag gjorde en kollektion med dem för, vad var det då? Ett år sedan kanske. Och den här kollektionen bestod ut av några få smycken som inte alls var i bra kvalitet. Jag struntade i hur kvaliteten var för jag vill så gärna göra en kollektion. Och jag tänkte så här, ja men det kanske är trevligt att det är en väldigt bra eller billig prislapp på produkterna så att många kan köpa dem. För att jag trodde inte att det var ett enda smycke som kostade mer än 70 kronor. Men köper man något för 70 spänn, då kan man ju fatta själv vad man får för kvalitet. Det var ju liksom, ni vet såna här, vad heter metallen? Nickel. Hur som helst, varför jag ångrar det var för att jag designade typ grejerna. Jag liksom jag så här berättade vad jag ville ha och så plockade vi ihop olika delar. Och jag hade hittat ett halsband som var formad av en jordglob som jag tyckte var jättefin. Och jag ville göra en liknande för att jag älskar ju att upptäcka världen. Så jag tänkte att den kommer ju symbolisera mig så himla bra. Men när vi hade tagit fram den så tittade jag på smycket och frågade dem på Uropen. Finns det någon risk
att jag kan bli anmäld för plagiat eller något sånt. För att den blev väldigt, väldigt lik. Och de sa nej. Så jag började lägga ut bilder på mina smycken. Och vad tror ni händer? Jo, designen bakom det första smycket sa högt och tydligt: Alexandra har kopierat mig, det här är plagiat, jag kommer stämma dem som har gjort det här, jada jada jada. Och jag fick panik och bara, gud vad ska vi göra? Och jag förstod faktiskt ingenting, för att helt ärligt så hade jag sett liknande smycken på Glitter och massa andra butiker, så jag förstod inte varför jag blev så påhoppad. Men om vi snabbspolar framåt, så får jag ett sms eller samtal kvällen innan mitt frukostevent. Och då säger de, vet du vad, vi måste ta bort den här jordgloben ur din kollektion för att vi kan inte bli stämda. Det gjorde mig irriterad, för jag hade ju redan frågat en gång, och sen så var det här kvällen innan mitt event. Alltså det var lite sent påkommet, så jag bara, åh, vad ska vi göra? För totalt så hade vi kanske bara 4 smycken kvar, och jag kände att det var så himla fjuttigt. Så de sa att jag kunde få ta in 2 andra smycken in i kollektionen som hade stjärnor på sig, som inte jag hade designat, utan de ville bara trycka in den för att det skulle bli mer, ja, så det skulle bli mer smycken i kollektionen. Och jag kände att jag inte hade så mycket val, för att ja, eventet var ju bara om några timmar, och jag vill inte bjuda dit massa influencers för att de ska få typ 2 smycken värda 70 spänn. Jag kände att det var så futtigt liksom. Jag ville ge någonting mer för att de kom till mig. Jag skämde så mycket när jag såg och pratade om de här smyckena, för att det var ju inte mina smycken. Jag ångrar mig jättemycket, jag skulle inte ha fortsatt. Jag skulle ha brytt mig om kvalitet. Jag skulle inte ha gjort en kollektion för sakens skull. Så ja, det ångrar jag, och det hade jag gärna bara gjort helt ogjort. Jag kände så här, fy fan vad onödigt. Erik och Kissy. Efter att jag hade gjort slut med mitt ex, som jag var tillsammans med i över 7 år, så var jag väldigt eager över att träffa någon ny. Ja, för att jag hade varit ihop med samma kille i 7 år. Och då träffade jag en man som heter Erik. Och han frågade mig ifall jag ville börja göra lite humorsketcher. Och då sa jag, ja, såklart jag vill göra det. För jag vill ju visa att jag har lite humor. För det känns som att förut så hade folk lite mer bilden av att jag var en bitch. Så jag ville visa liksom att jag har lite mer att erbjuda världen liksom. Ja, men då gjorde vi ett Instagram-konto tillsammans som hette då Erik och Kissy, där vi bara la ut små korta klipp där vi typ drev om olika situationer som par kan vara i. Till exempel att någon är svartsjuk, någon har glömt bort att ge en present på alla hjärtans dag, någon har glömt bort en födelsedag och så vidare. Men det slutade ju inte där, för att sen plötsligt så skulle vi bli tillsammans, vi skulle bli ett par. Och efter vi blev ett par så startade vi en gemensam Facebookgrupp. Sen skulle vi starta en gemensam podd. Och sen skulle vi starta en egen tv-serie. Allting gick väldigt fort, och till slut insåg jag att Erik ville ju bli känd. Alltså det här låter jättekonstigt, men han var inte med mig för att han var kär i mig. Utan han var med mig för att han tyckte jag var känd och kanske kunde få ett kändisskap från mig. Och jag ångrar att jag inte såg igenom det här. Så jag ångrar att jag gjorde den här Instagram-kontot, den här Facebook-kontot. Att vi ens försökte släppa podd. Den släpptes aldrig, vi gjorde bara ett pilotavsnitt, men den var så dålig. Men jag är glad att jag satte stopp innan det blev en tv-serie. För den hade varit svår att dra sig ur från. Fenomenet Kissy. Jag hade en egen serie förut som producerades av Aftonbladet, som hette Fenomenet Kissy. Och den serien handlade då om mig, och det skulle liksom visa baksidan av att vara en sån pass stor och känd influencer som jag var. Och är. Men vad jag ångrar är att jag inte hade kommit till rätt insikter. Jag var inte gammal nog för att förstå vad Kissy faktiskt innebar. Och jag hade inte kommit till det stadiet i mitt liv där jag faktiskt hade utvecklat en så pass bra nivå av mogenhet, där jag kunde förstå konsekvenserna av det som har varit. Så jag önskar någonstans att den här serien hade gjorts idag, men dock såklart med ett annat namn, men att jag fick göra den idag, göra om det och göra det mycket bättre och bjuda på mer instinkter och kunna kanske lära folket som tittar på serien någonting mer än bara att visa upp att jag var ledsen efter
ett bloggevent eller att jag var ledsen för att jag inte vann ett pris eller vad det nu än handlade om, jag kommer knappt själv ihåg. Jag gillade inte ens att spela in den där serien, jag tyckte bara att det var jobbigt och jag var helt enkelt inte mentalt redo för att ha en egen serie. Så jag ångrar att jag gjorde det då, för att jag skulle vilja ha en nu. Så är det någon där ute som vill göra en ny med mig, holla at me och jag är redo. Mogen, vuxen och lite bättre. Sen dessutom fick jag sjukt dåligt betalt, men det är bara mitt egna fel för jag var skitdålig på att förhandla. Podden storleken spelar roll. Det här kanske låter konstigt, men jag tror nog att jag ångrar lite storleken spelar roll. Alltså podden som jag hade med Linda Marie. Anledningen till varför jag ångrar det är för att jag tror att podden fick Linda Marie att må väldigt dåligt. Jag ångrar inte alls att jag valde henne som partner, men jag tror inte att det här var bra för henne. För att många gånger så kom jag på mig själv nästan pusha henne för att vara lite mer rivig. Jag ville liksom att vi skulle ha lite mer diskussioner, dialoger. Jag ville inte att vi skulle komma överens om allting, för att jag tycker själv att poddar är ganska tråkiga när man bara sitter och stryker varandra medhårs. Men jag kände att ju mer jag gjorde det, desto mer kanske jag försökte få Linda Marie att vara någon annan än vem hon är. Hon är som en delikat blomma, liksom som man får plocka väldigt försiktigt och varsamt och skölja av med ljummet vatten typ. Och det är verkligen inget fel med det, det är underbart och Linda Marie är så snäll, alltså hon är som en gosig nallebjörn. Men just därför känner jag kanske att jag borde inte ha startat podd med henne. Jag kanske är för mycket för henne att ha podd med. Det här ledde ju till att Linda Marie en dag plötsligt skrev att hon inte ville podda mer. För att hon har sån ångest och mådde dåligt över den. Och jag förstår henne. Jag kände ju inte den här ångesten. Jag kände att jag ville fortsätta, jag ville utmana mig själv hela tiden. Men hon var inte där. Och då tror jag verkligen att det var bäst att vi avslutade podden en gång för alla. Så att hon slipper gå runt och må dåligt. För att det är ju det sista jag vill, herregud. Jag var så himla sexig hela tiden. Alltså när jag scrollar ner i mitt Instagram-flöde så hittar jag så himla många gamla sexiga bilder på mig själv. Det var mycket tuttar, det var mycket push-up, det var mycket bilder på min mage. Det var mycket fokus på kroppen liksom. Alltså det var, ja, sexigt var det liksom. Men så här i efterhand så fattar jag inte vem jag försökte vara sexig för. Ville jag verkligen vara sexig för 12-åriga små skitar som satt och drog sig i lillräkan framför Instagram? Nej. Jag ville inte heller vara sexig för snuskpelle, 55 år gammal, som var tröttnad på sin fru. Ew. För så här, jag tycker verkligen att man kan få vara hur sexig man vill på Instagram och ta hur sexiga läckra bilder på sig själv som man vill. Men så länge man gör det av rätt anledning. Alltså det kan ju vara att man är sjukt stolt över sin kropp eller bara älskar känslan av att vara sexig. För mig var det inte så, utan för mig var det att jag sökte någon slags bekräftelse hela tiden och jag ville att folk skulle tycka om mig. Och jag trodde att ju mer likes jag fick, desto mer omtyckt var jag. Men riktigt så var det inte, för att jag känner mig 100 gånger mer omtyckt idag. Och inte känner jag att jag behöver sitta och visa tuttarna för det. Men jag kanske får lite mindre likes visserligen. Men likes spelar ingen roll. Det ångrar jag. Jag ångrar att jag inte förstod bättre. Men sen så är jag sån här som människa. Jag ångrar inte mycket saker. Jag tror att jag var tvungen att gå igenom allt det där. För att inse att jag duger som jag är. Med kläderna på. Eller utan. Nej, så idag känner jag verkligen inget behov av att lägga ut sexiga, porriga bilder. Liksom, va, boom, här är jag. Det är sanne. Skit i det. All the magic is going on in here efter att jag stänger av kameran. Det räcker så. Jag retuschade mina bilder riktigt dåligt. Jag har alltid tyckt om att lägga ut fina bilder och göra dem snygga, göra mig snyggare. Men det här har gått för långt back in the days. Inte nog med att jag liksom gjorde min hud blurrig, jag kunde retuscha mig smalare back in the days. Dock berodde det på mina ätstörningar, men ändå. Sen så fick jag en dille för att jag skulle börja retuscha himlarna på mina bilder. Jag var liksom, det var vart min nya grej. Så fort jag hade en grå tråkig himmel, då skulle jag ersätta den med så här en vacker solnedgång, även fast inte det passade in i det andra ljuset som fanns i bilden. För så här, om det är en vacker solnedgång, då kommer jag och alla träd få en fin varm nyans. Men jag kunde typ ta en kall bild och lägga in en varm sol. Förstår ni hur konstigt det blir? Men det som fascinerar mig nästan ännu mer är att jag inte fick någon kommentar om att det såg så fejk ut. Och sen såklart ångrar jag ju att jag retuschade mig
För att jag förstår ju att jag satte då orimlig press på andra. Så för min egna skull, men också för er, så försöker jag inte retuscha bilderna mycket alls. Det jag gör idag är att jag kan lägga på värme och helt ärligt talat retuscha bort någon finne eller två ifall det är riktigt kaos. Tjena Glowen. Hej, ska du vara med? Du är så söt, jag blir tokig på dig. Boken Jag är visst feminist. Min senaste bok heter ju Jag är visst feminist på mitt sätt. Och den släppte jag ju, var det också något år sedan? Eller lite mer till och med. Och den släppte jag tillsammans med bokförlaget som jag släppte min första bok med. Och den första boken är jag supernöjd med. Men vet ni vad? Jag är inte helt nöjd med min andra bok. Och det beror på flera anledningar. Delvis. Jag kunde ha skrivit den bättre, jag kunde ha lagt ner mer tid på den, men typiskt mig så vill jag bli klar så här fort för att jag vill släppa det direkt för att jag är så exalterad och jag vill bara få ut det till världen. Så jag kunde ha gjort ett bättre jobb. Anledning nummer två. Jag hade gjort illustrationer, för att jag tycker om att måla för er som inte visste det, för att liksom göra boken mer levande. Jag tänkte att det kan vara en liten kul grej att jag gör mina egna bilder till min egna bok för att förhöja värdet på den, typ, eller whatever. Men så här blev det. Bokförlaget älskar idén, men när jag fick boken sen och jag såg mina illustrationer så hade de gjort dem så här små. Jättesmå och jättesmå, så lite som du, Chloe. Ja. Tanken med illustrationerna var att de skulle få en halvsida eller en helsida i vissa fall. För att det var så jag såg framför mig. Men jag tror att jag kanske inte riktigt kommunicerade det. Så att de fick liksom ibland en sån här liten del utav en hörna. Eller så blev det en hel vit sida med en sån här liten bild. It doesn't make any sense. En annan grej var att de inte ville trycka det i färg. För att det kostar mer. Och jag känner att jag kanske borde ha valt ett förlag som var villiga att lägga lite mer cash på boken. Och sen en sista grej. När jag skulle läsa in ljudboken så såg jag vid flera tillfällen att man hade duplicerat mina meningar. Så det kunde till exempel stå: jag tycker inte om patriarkatet för att... jag tyckte inte om patriarkatet för att... och sen fortsatte boken. Man bara, va? Varför står det två gånger? Och det hände inte en gång, utan det var verkligen flera gånger. Och det här upptäckte jag ju då när jag läste in ljudboken. Men då var det för sent. För boken hade redan varit ute ett halvår typ. Jag var för öppen med fillers. Jag ångrar att jag var lite för öppen med att jag gjorde olika fillersbehandlingar förut. Inte för att jag skäms över det på något sätt. Men utan snarare för att jag tror att det har öppnat upp till en... men snarare att öppnat upp till att folk tror att de får ha en dialog om ens utseende. Som att om jag är ärlig med att jag en gång har förstorat läpparna, då kan man alltid diskutera mina läppar för att de har gjorts om. Och det tycker inte jag är okej, för att oavsett så är ju utseendet privat. Spelar ingen roll hur mycket man har gjort om det och för vilken anledning, så är det oavsett privat och jäkligt respektlöst att prata om någons utseende. Speciellt liksom när man inte har blivit inbjuden till att göra det av personen i fråga. Jag vill verkligen förtydliga att jag verkligen inte tycker att det är fel att göra fillers, för att jag är så trött på att kvinnor dubbelbestraffas hela tiden. Så gör vad fan du vill. Men är du influencer så kanske man inte ska lägga ut så mycket om just fillers, för att folk vill gärna använda det emot den. Och sen så tycker jag ju inte heller att man ska göra indirekt reklam för fillers och skönhetsbehandlingar, för att vi ska ju faktiskt duga som vi är. Men nu är ju inte livet svart eller vitt. Det är ju en stor jäkla palett av miljontals nyanser av grått. Så att det är, livet är inte så enkelt även om man önskar det. Men jag tycker själv att man inte ska lägga ut det, och speciellt inte lägga ut med rabattkod. Men det tror jag inte att jag har gjort. Inte när det kommer till fillers i alla fall. Jag kan ha fel, jag kanske har gjort det för länge sedan. I så fall ångrar jag det också. Men ja, min åsikt går där någonstans. Jag skrev att jag inte kunde bli gravid. För en herrans massa år sedan så skrev jag på min blogg att jag inte kunde bli gravid. För att jag trodde inte jag kunde bli det. Det är nämligen så att jag hade haft samlag flera gånger då utan skydd, och jag blev aldrig gravid. Och jag gick då till en läkare för att fråga varför det är så. Och då fick jag, jag tror att han sa nästan rakt ut att jag inte kunde bli gravid, för att jag hade inte hänt än. Så då gick jag runt i tron med att jag inte kunde bli gravid. Och vad tror ni händer?
Jo, jag blir gravid. Jag blev gravid 3 gånger. Så jag har gjort abort 3 gånger också. Så det visade sig inte vara sant. Men anledningen till varför jag ångrar att jag inte kan bli gravid, det är för att jag får än idag höra det. Det är verkligen någonting som folk inte vill släppa. Fast jag har sagt flera gånger att jag har blivit gravid nu och jag kan bli med barn. Men folk vill liksom inte tro på det riktigt. Folk gillar den här gamla sanningen att jag inte kan bli med barn. Så fort jag säger någonting om barn eller om framtiden så får jag typ kommentaren eller liksom en sån här masslingar på mig. Men du kan ju inte bli gravid. Jag förstår att folk säger det eller frågar det, för jag sa ju det en gång. Men det är just därför jag ångrar att jag sa det. För att folk vill inte släppa det och jag får fortfarande höra frågan. Och inte trodde jag när jag var 18 år gammal att jag skulle få höra det 10 år senare. För jag tänker så här, ja men vad fan, det jag säger, det går ju in där och ut där. Men det gör det ju inte. Ja, så att jag ångrar väl att jag sa det. Jag gjorde samarbeten med bantningsprodukter. När jag scrollade igenom min Instagram så hittade jag gamla bilder där jag gjorde reklam för olika bantningspreparat. Det var allt från proteinpulver som man blev smal av till te som skulle göra en smal. Jag tror absolut inte att de här grejerna funkar, och vill man bli smal så är en hälsosam livsstil det enda svaret. Det finns ingen magisk produkt som gör att man bara rasar i vikt. Men det ångrar jag, för att jag förstod inte konsekvenserna back in the days över vad som kan hända hos unga tjejers hjärnor när man liksom matar in den här informationen om att du duger inte som du är, du måste gå ner i vikt. Och det är bara jäkligt osmakligt in general att sitta och göra reklam för fat tummy tea. Dessutom när det inte ens funkar, för jag trodde inte själv på produkten. Och om jag ska vara helt ärlig så tror inte jag ens att jag drack produkten själv. Jag ville ta chansen att tjäna pengar, jag ville ta chansen att visa upp min kropp. På den tiden så tänkte jag inte steget längre. Och det suger, för jag önskar att jag hade varit lite smartare än så och verkligen haft en tanke bakom allting, men det hade jag inte. Ja men så, det var det jag ville dela med mig av idag. Givetvis finns det ännu mer saker som jag ångrar då jag började min karriär som väldigt, väldigt ung. Men jag känner att de här får duga för idag. Och sen så helt ärligt talat så är inte jag en människa som ångrar speciellt mycket. För jag tror helt ärligt talat att man lär sig extremt mycket av alla misstag som man gör. Och jag tror faktiskt att det kan vara nyttigt att göra misstag. Och sluta vara så feg för att det ska bli fel. För att man lever ju faktiskt bara en gång. Visst, nu kanske just den här flat tummy tea var lite onödigt. Eller ja, ni fattar. Men samtidigt, så idag vet jag ju att flat tummy tea är bullshit. Det finns mycket som jag har lärt mig som jag kommer kunna sen dela med mig av till mina barnbarn och deras barnbarn. För jag kommer nämligen bli 200 år gammal. Ja, ja, ja. Jag hoppas att ni tycker om dagens video i alla fall. Och har ni några önskemål så är det bara att droppa dem ner i kommentarsfältet. Och vet ni vad? Jag är faktiskt inte hemma i Sverige just nu. För just nu så befinner jag mig in United States of America. För att plåta en sjukt rolig sak som jag kommer att avslöja. Antingen i nästa video som kommer på söndag. Eller i videon efter det. Vi får se helt enkelt. Tills dess så får ni ha det jättebra. Tack snälla för att ni tittade. Puss och kram.